Vi började igår med att tala om Kristus ger frihet ifrån synden. Vi ska gå vidare idag, knyta an där vi slutade, tala om friheten ifrån vreden och domen. Och sen hålla på ett slag i Galaterbrevet 5, där vi också läste förra gången. Kristus ger frihet ifrån vredesdomen. Vi ska bara slå upp ett ställe där i Romarbrevet som en inledning ikväll. Romarbrevets 5:e kapitel. Rom 5. Så mycket mer, vers 9 alltså. Så mycket mer skall vi därför, sedan vi nu har blivit rättfärdiggjorda i och genom hans blod, också genom honom bli frälsta undan vredesdomen. Den synd som alltså för med sig elände för människan, som vi visade igår, den synden resulterar så småningom i vredesdomen som drabbar den som är under den samma. Det vill säga, den som inte är löst ifrån synden, den drabbas av vredesdomen. Och Kristus har kommit för att befria en människa och människor från vredesdomen som annars vilar över oss alla. Denna vredesdom har han tagit på sig, och det innebär att när domen har tagits av Kristus på sig, så är alltså vredesdomen på ett sätt redan förverkad. Och vi kan se på det i Romarbrevets 8:e kapitel, Rom 8. När vredesdomen har drabbat, så har den också förverkat sig själv. Den har gått ut. Och nu är det så som det står i vers 1, att ingen fördömelse finns för den som är i Kristus Jesus. Det är alltså möjligt enbart därför att domen redan har drabbat Kristus, och då kan man inte så att säga dömas igen. Den som redan är straffad, den är därmed fri. Det borde vara så även i vårt samhälle, att den som har förtjänat ett straff och suttit i fängelse går ut, och den dagen han kommer ut så säger han så här: nu har jag betalt min skuld i samhället, nu är jag fri. Och ingen ska anklaga mig för det jag gjort för 5 år sedan, för jag har betalt det genom fängelsestraffet. Det är den tanken. Att domen har gått ut, straffet har gått ut, och därför så finns det inte något kvar, något straff, någon dom. Och återigen så märker vi att hela denna frihet från domen vilar alltså ges till den människa som är i Kristus. Vi anar redan det vi ska se på närmare sen, att utanför Kristus så möts man alltså av Guds vrede. Utanför Kristus så möts man av pilarna från Guds vrede. Men hos Kristus så har paraplyet fällts upp, och det är fritt från vredesdomen. Nu ska vi gå till Galaterbrevets 5:e kapitel. Där står så här: för att vi ska vara fria har Kristus frigjort oss. Den frihet vi ska tala om nu och imorgon kväll, det är alltså en frihet som har med lagen att göra. Och det är ett kapitel som jag själv och många med mig tycker är mycket svårt. Och därför får vi ta mycket tid till det. För tydligen är det så här att hos Paulus, att den som är fri från lagen, i den här meningen som Paulus talar om, den människan är mycket fri. Hon är mycket fri. Hon är så fri så att hon lyfter sitt huvud och går ut och kan andas in hela Guds skapelse i fria lungor och invänta i hoppet den dag Jesus kommer tillbaka. Fast hon vet att hon lever i en värld som håller på att raseras. Det är en mycket märklig frihet som möter oss i det 5:e kapitlet. Det märkliga med den här friheten är delvis att den lätt förloras. Den förloras lätt. Och därför måste vi titta på detta lite noga. Och det ska vi göra genom att ni har fått, i de flesta av er, i handen ett litet papper, och det ska ersätta eventuellt overheadfilm och annat, så ni kan titta på det mycket nära. Det är lite förkortning och lite konstig svenska, så att utan minnet
Utan att vi får det presenterat så kanske ni missförstår en del saker, men jag ska försöka hjälpa till så gott det går. Det är tydligen så här i Guds rike att det finns två stora fiender. Det är tron och det är gärningen. Tron och gärningen. Det är liksom två helt olika sätt att leva som människa. Att leva i tro eller leva i gärning och av gärningar. Det finns många sådana motsatspar. Det finns tro och gärningar. Det finns nåd och lag med mera, med mera. Och när ni ser uppställningen här så ska ni gå igenom den tillsammans lite grann här. Och det står så här att tron på Kristus, den medför att den helige ande skänkes som en gåva. Den helige ande kommer genom tron till en människa och inte genom allehanda gärningar. Nu frågar man sig redan, vad är det då för skillnad på tron och gärningarna? Vad har det med friheten att göra? Jo, gärningar, det betyder allt det som ligger i mänsklig makt. Allt det som ligger hos oss. Allt det som finns nära mig, i möjligheternas ram. Och tron på Kristus är det som skänkes mig. Nåden, det är det som gives mig. Och evangelium, det är alltså ett glatt budskap till den som själv inte kan göra någonting för sin frälsning. Och ordet evangelium förlorar i betydelse omedelbart i den stunden om en falsk människouppfattning förs in i våra tankar. Om ni är intresserade av teologi så kan jag ge lite vackra namn. Det finns två olika sätt att se på människan. Antingen det vi kallar för homo peccator-uppfattningen. Homo peccator. Eller allehanda varianter av det man kallar för pelagianism. Pelagianism, det kommer av en arm man som heter Pelagius till efternamn. Homo peccator betyder att människan är syndare och kan i relationen till Gud inte förbättra sin situation en enda sekund, en millimeter. Hon kan inte förändra sin situation gentemot Gud en enda millimeter. Det är homo peccator-uppfattningen. Pelagiansk uppfattning, det är den att det hos en människa finns, om inte gott, så dock en liten del i henne som är god. Och nu gäller det att på något vis, som om man har en pelagiansk uppfattning, mobilisera krafter hos en människa så att hon kommer på rätt väg. Om man har den sista uppfattningen om människan så blir evangelium egentligen inget glatt budskap. För evangelium, det är ett glatt budskap för den som ingenting kan. Observera det. Det är ett glatt budskap för den som ingenting kan. Om det är så att man kan någonting, då är ju gåvan samtidigt inte helt och fullt ett glatt budskap. Om du kan göra någonting för ditt andliga väl, så är nåden inte fullständig. Den är inte hundraprocentig. Men om du inte kan göra din sak bättre, då är du fullständigt beroende av nåden. Och jag behöver inte säga till dig vilken som är nytestamentlig uppfattning, för den anar ni. Det är att människan är en homo peccator, syndare rakt igenom. Men att till denna människa kommer ett evangelium och säger, för Kristi skull så är allt redan gjort och färdigt. Och du kan inte komma närmare Gud än du är. Om du inte håller fast vid denna sats, så måste hela din kristenuppfattning bli sned från och med nu. Det blir så. Om inte Kristus har gjort allt, då måste hela kristendomsuppfattningen bli ett sätt att försöka förverkliga krafter hos dig, så att du tar dig samman och blir riktigt kristen. Och blir du då riktigt, riktigt kristen, så kan du nå upp till de höjderna då andliga gåvor räcker dig. Och det låter så andligt på något vis, men det är bedrägeri. Och det är en fruktansvärd sorg för en människa som har fått se vem hon egentligen är.
Och det finns människor jag har mött, åtminstone en som jag vet mycket väl själv, som har sagt så här till mig: jag går ofta till gudstjänsten och undrar och längtar efter att jag idag ska få ett evangelium. Men vet du, jag får det mycket sällan. Därför att det är som om predikanten istället försöker ge mig någonting som jag sen ska förverkliga först. Och jag kan inte det. Men ibland händer det, sa den här mannen, att jag får ett evangelium, som jag får en gåva direkt ifrån Gud som gör att jag förvandlas och blir en fri människa. Jag befrias. Det finns ett exempel, det finns många, och det är den botfärdige rövaren. Han hänger där på korset, är troligen bunden och spikad fast. Och han ber Jesus om en tanke. Och han kan inte knäppa händerna, han kan inte eventuellt böja ett huvud eller resa ett huvud. Utan han ber om en tanke, och Jesus öppnar honom hela paradiset. Tänk om Jesus i den sekunden hade sagt till honom så här: vill du verkligen? Vill du satsa nu? Vad ska du göra nu när du får den här gåvan? Jesus riskerar att lämna ut hela himmelen till en syndare utan förbehåll. Det är evangelium. Medan laggärningar, det är allt det som kommer upp hos en människa när hon hör något andligt tal. Så ska hon försöka förverkliga detta hos sig själv för att det ska bli verkligen sant. Och det låter så riktigt, och man har hört det sägas. Men det är ett bedrägeri, för det är inte kristendom. Det är inte kristendom. Jesus har kommit för att ge gåvan, och han ger denna gåvan. Och denna gåva förstörs genom att Satan försöker inbilla oss att först måste du se till så att det på något vis blir någonting av det du får innan du kan tro att det är sant. Tron på Kristus, det är en tro som ger rättfärdighet och välsignelse och barnaskap. Det ser du där på till vänsterspalt. Det ger den heliga ande rättfärdighet, välsignelse och barnaskap. Det ger detta. När Jesus säger till en människa: du är förlåten, du är mitt barn, så är det så. När Jesus säger till dig: du är mitt barn, jag är hos dig, så är det så. Medan laggärningar och gärningen i sig, den vill alltid försöka, genom att göra någonting som Gud vill, därigenom så att säga ta ut det som man ska få. Men laggärningar för inte fram till Kristus. Det står i kapitel 3 i Galaterbrevet så här, i den 10:e versen: ty alla de som låter det bero på laggärningar, det är under förbannelse. Det är nämligen skrivet: förbannad var varje en som icke förbliver vid allt som är skrivet i lagens bok och icke gör därefter. Lagen förbannar därför att lagen kräver allt. Och börjar man försöka att så att säga trösta sitt samvete eller lugna sitt samvete vid att man åtminstone har lite andliga intressen och lite goda föresatser, då frågar Gud bara så här, enkelt och lugnt. Han säger så här: om du tycker att du nu har ett lugnt samvete därför att du har läst din bibel, tror du att jag är nöjd med det? Tror du det? Varför har du gått samvete efter en kvarts bibelläsning? Varför har du satt gränser vid en kvart? Varför inte en timme? Varför inte 2 timmar? Varför sätter du gränser? Om du är nöjd och har gått samvete för att du gått till nattvarden igår, varför bara igår? Varför inte varje dag? Varför inte varje stund? Vi vill alltid sätta upp gränser för att vårt samvete ska bli lugnat. Och det visar
till omvändelse ikväll, det visar att tron på Kristus inte är vår enda grund. Laggärningar, det är alltså allt det som finns inom min sfär och som är för sig gott, riktigt och Guds vilja. Men när det blir min tillit, min väg, så blir jag ofri. Vi ska följa skeendet där lite grann. Vi ska bara se lite grann på det här pappret innan vi lägger det åt sidan igen. Det står i kapitel 5 i Galaterbrevet att lagen för oss bort ifrån Kristus. Det är den fjärde versen i det femte kapitlet. Ni har kommit bort ifrån Kristus, ni som vill bli rättfärdiga i kraft av lagen. Alltså lagen som väg, lagen som tröst. Det vill säga allt det som finns i din möjlighet. När det blir din tröst, din väg, så föder dig bort ifrån Kristus och bort ifrån den frihet som du numera är kallad till. För du är kallad till frihet. Och då inträffar det märkliga att Guds vilja, alltså i Bibeln, kan bli det som för dig bort ifrån Kristus. När du för att få tröst tar till dig Guds vilja och först måste visa att du kan göra den. Då för du dig bort ifrån Kristus. Som väg för lagen dig bort ifrån Kristus. Men lagen har en annan uppgift. Vi ska se det först vad som står på pappret här. Lagen för oss fram till Kristus. Det kan tyda som en motsats till det som står ovan. Men det betyder att lagen, alltså Guds vilja, med sina knappnålar trycker mig fram till Kristus. Det vill säga Guds vilja, Guds helighet visar sig för mig så att jag märker att om jag inte har förlåtelse för mina synder så är jag utanför. Då blir lagen knappnålarna som för mig till Kristus och jag hittar honom som är syndares frälsare. Lagen för mig dit därför att den pekar och avslöjar mig. Lagen är min övervakare, min uppfostrare, den som liksom står och hotar i bakgrunden. Men den står bara och hotar i bakgrunden, om serverar det. Det finns ett fält, det finns en cirkel, eller tänk dig ett paraply. Och under det paraplyet finns ingenting, varken vrede eller hat, eller laggärningar, eller moselag. Men så fort en kristen tar sitt steg ut, och det gör vi varje dag, så står lagen där med sina knappnålar och säger, fort in med dig igen, annars kniper jag dig. Och då far en människa in till Kristus varje dag för att upptäcka hans nåd igen och igen och åter igen. Det märkliga är att lagen lurar oss därför att den är så otroligt intressant. Därför att alla vi som är Jesu lärjungar, vi önskar att komma närmare honom. Det gör vi nog alla. Vi önskar komma närmare honom. Och då tänker man sig så här, att jag lever nu en bit ifrån honom. Men jag har fått smak för att komma närmare. Hur ska jag komma närmare? Jo, naturligtvis, säger den kloka människan i mig, genom att göra Guds vilja. Så kommer jag närmare honom. Och det låter så liksom insmickrande riktigt, men det döljer en avgrund av hemskhet. För lagen har inte sin plats, gärningen har inte sin plats där, utan senare, som vi ska se. Det är lätt att en kristen människa förlorar nåden och sikte. Hon liksom blir färdig, hon blir färdig med det som skulle vara hennes käraste sysselsättning. Hon blir färdig med det. Men nu kan Paulus mena så här, att om friheten förloras, så förloras också Kristus. Och nu ska vi se vad han kan mena med det. I vers 3 i kapitel 5. För var och en som låter omskära sig betygar jag åter att han är pliktig att fullgöra hela lagen. Vi talade igår lite grann om omskärelsen. Som en slutpunkt igår. Alltså den som börjar ta till sig Guds lag
för att genom den komma så att säga närmare Gud. Till den människan säger Paulus: varför stoppar du vid omskärelsen? Eller varför stoppar du vid de exempel jag sa nyss? Varför sätter du gränser? Varför väljer du de Guds buden som är rimliga när det också finns orimliga bud? Varför tar du till dig vissa saker som du kan när Gud också befaller saker som du inte kan? Med vilken rätt väljer du bland Guds bud? Med ingen rätt alls. Därför kan Paulus säga så här: att antingen blir man frälst genom tron på Kristus eller genom att fullfölja lagen. När man för säkerhets skull gör båda sakerna så förloras Kristus ur sikte. Och tänk dig nu här att det här låter väl som en god uppfostran av föräldrarna, tycker ni inte det? Man säger så här: för att du ska på säkra sidan så gardera dig nu. Du vet att du är mitt barn, men för säkerhets skull så ska du gardera dig nu och också göra dig så att du verkligen är mitt barn. Om du lyder mig riktigt ordentligt idag, skulle jag säga till min Anna, så är du verkligen min flicka. Tänk om hon skulle tro det. Tänk om hon skulle försöka både lita till att hon är mitt barn biologiskt sett och också genom att hon försöker förverkliga barnaskapet genom att lyda. Tänk om hon inte litar till att hon är mitt barn utan försöker med andra knep också. Tänk om en kristen människa, tänk om du och jag inte litar till att vi är för Kristi skull Guds älskade barn utan också försöker att genom egna insatser förverkliga detta. Vi märker att vi får lägga av och lägga ner också detta som en synd. Och upptäcka att här är jag i den som ständigt jagar och jagar. När du kallar mig till frihet och vila så kan jag inte begripa att jag är så dum så jag håller på med detta andra som jag gör. Varför gör jag det? När du nu kallar mig till frihet och barnaskap, varför försöker jag då jämt att få till det? Varför är jag så dum? Jag kan inte begripa att jag är så dum. Förlåt mig, Herre. Vilken frihet är det som lätt förloras? Du kan se på det i kapitlet innan. Kapitel 4. Där står så här, och jag läser från den tredje versen: likaså hölls också vi när vi var barn i träldom under världens makter. Men när tiden var fullbordad sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen, för att han skulle friköpa dem som stod under lagen, så att vi skulle få söners rätt. Och eftersom ni nu är söner har han sänt i vår ande sin son, våra hjärtan, sin sons ande som ropar Abba, Fader. Så är du nu inte mer träl utan son. Och är du son så är du arvinge insatt av Gud. Sen är det såklart det. Du är alltså kallad till son och dotter och inte till slav och träl. Du är kallad till arvtagare och inte till arbetstagare. Du ska ärva någonting som gives dig gratis. Du är del av ett löfte som gives dig för intet. Och är du Guds barn, är du Guds dotter och Guds son, så ställ dig frågan som jag ställde igår: är det inte nog? Är det inte nog? Är det inte nog om Kristus verkligen är din frälsare och Gud är din älskade far? Är inte det nog för dig? Och du märker att det är otron som hämmar oss. Det är otron som gör att vi söker nya vägar förbi de här verserna, förbi mottagandet av Kristus. Därför att det här liksom har vi hört, ni vet hur det är. Men om detta var sant så skulle vi ju hoppa som kalvar. Nu är inte jag den typen som är så att jag springer och hoppar, men kanske några skulle göra det. Vi uttrycker vår glädje på olika sätt. Att leva i frihet, det är att leva på ett löfte. Och det är att leva totalt och helt av tro.
Tron omfattar löfte. Tänk dig så här att du griper om ett löfte. Det gör tron. Griper om ett löfte. När tron utbyts mot gärningar, då utbyts löftet mot det man ser och känner. Det är så bra så jag ska säga en gång till. När tron utbyts mot gärningar, då utbyts löftet och evangeliet mot det man ser och känner. Och då märker vi en farlig väg. Då hamnar jag antingen i modlöshet, när jag ingenting ser och ingenting känner, eller ofta i högmod, när jag känner väldigt mycket. Det finns något i friheten som är osäkert, som är oberäkneligt. Jag nämnde det kort igår. Frihet och löfte, det är två ord som är nära släkt med varandra. Och ibland tycker man det vore enklare om man hade fått regler för allt, synligt och klart. Men nu blir det så luddigt. Så vi skulle säga med Galaterbrevet, så det är bäst att vi för säkerhet skulle omskära oss. För det blir så luddigt. Eller, det är en sån konturlös kristendom, så det är bäst vi sätter upp vissa kriterier för vad som verkligen är en kristen människa. Hur hon ska se ut, hur länge man ska be och vilken tonfall man ska ha, hur man ska sitta och stå och vilka nådegåvor man ska ha. När friheten försvinner så blir man väldigt upptagen av allt yttre. Man blir mycket intresserad. När friheten i Kristus försvinner så blir man så intresserad av allt yttre. Och en del av oss som är uppfostrade i kyrklig, ska säga, geografi, eller vad ska man säga, anarki. Vi vet att man blir så intresserad av olika läger. Han tillhör dem och han tillhör dem och hon är en sån. Och så känner man varandra på pulsen. Och så kan man liksom upptäcka att man finner sin säkerhet först när man kan placera in en människa i ett fack. Här kommer en främling in genom dörren och jag är osäker. Tycker hon som jag eller som Bertil till exempel? Och så efter att ha pratat med henne så tänker jag, hon tycker som mig, det var skönt. Då placerar jag henne där. Tillhör hon den eller den foldan i svenska kyrkan eller i angränsande samfund? Var är hon någonstans? Man blir intresserad av allt som är yttre när friheten i Kristus förloras. Och vi ska vara vaksamma på det. För det finns en sån debattlyssnad. Och det finns en sån skvallerlyssnad som en del av oss lider av. När vi träffas så vill vi liksom berätta det senaste som har hänt på den andliga fronten med dem och dem. Vi vill liksom ha någonting att säga i bönegruppen som kan på något vis göra mig säkrare. Eller göra gruppen säkrare. Men det är att börja lita på någonting som är liksom utanför Kristus. Det är att börja sätta upp stöttepelare för sin tro. För kristen människas frihet och kristen tro kan ibland verka som om den inte fanns. Det kan verkligen vara så. Kristen tro är så stark så den tål att leva ett fritt liv. Kärlek mellan en man och en kvinna, när det verkligen handlar om kärlek med stort K, är så stark så denna kärlek kan finnas utan ord. Den kan finnas där på ett märkligt, hemlighetsfullt sätt. Men när man ständigt på något vis mellan man och kvinna ska försöka visa att man älskar varandra genom att, låt oss säga, vi tar något dumt exempel så alla ska förstå att det är dumt, bestämmer sig för att man varje dag ska 15 gånger säga I love you med amerikansk accent också. Tänk om det blir en säkerhet. Man liksom, man är så osäker i sin kärlek så man måste befästa det med yttre medel. Men så är det inte med Kristus. Så är det inte med det livet, utan det finns där. Och det behöver inga sådana stöttepelare. För vi har fått allt för intet. Det är gåvan till oss. Det är gåvan till oss. Det finns en rädsla för kristen frihet därför att man tror att det blir snart laglöshet och slapphet av det. Nu ska jag säga en parentes.
ni som är här ikväll, ni missar någonting imorgon om ni inte kommer då. Så välkomna igen då. Jag ska nu göra det som man ibland inte ska göra. Jag ska säga så att det är första ledet och ta andra ledet imorgon. Och jag gör det därför att Paulus själv gör så. I kapitel 5 talar han så friskt om kristen människans frihet. Så man ställer frågan när man kommer till en viss vers. Ja men käre Paulus, om det är så här så kan jag väl åka till Alingsås ikväll och slå runt och supa mig full. Eller hur? Om jag är så fri så kan jag väl leva som jag vill. Eller hur? Det finns den risken att ställa den riskfrågan när man så att säga första gången hör om kristen människas frihet. Och du ska vara säker på, jag har själv varit med om det en gång, att om du talar om en kristen människas frihet och sen ger så att det är den rätta fortsättningen, så finns det 50% av dem som lyssnar som har tolkat det som om nu får man göra allt vad man vill. Men vi ska tala idag om den frihet som är ett erbjudande och som är en öppning för en kristen människa. Och jag vill säga så här först, att titta på en kristen människas frihet som står i Bibeln och låt till en början ingenting få inkräkta på denna frihet. Låt dig inte bli rädd till en början att du går för långt. Det får komma sen. Det kommer i vers 13, ska jag avslöja. Läs den sen om ni vill. För friheten är för Kristi skull total. Den är så total så att man kan säga, jag är för Kristi skull totalt fri från allt vad Mose heter. Så kan man säga. Man kan säga att jag använder Mose bara till att föra mig till syndakännedom och till Kristus. Om Mose fortsätter när jag likt Johannes ligger vid Jesu bröst, så säger jag så här: bort med dig Mose, iväg med dig. Här har du inget med mig att skaffa. Här sitter jag och Jesus är nådig mot mig. Bara därför sitter jag här. Bort med dig Mose. Bort med alla föreskrifter i hela gamla testamentet. För nu är jag vid Jesus sida och det är för hans nåd skull som jag sitter där. Bort med dig Mose. Men utanför Kristus, där står lagen och utför sitt otroligt viktiga spel, att föra mig till Kristus. Men vid Jesu hjärta, hos Jesus, där kommer det inte an på om någon är omskuren eller oomskuren. Allt beror på tron. Vers 6 i kapitel 5, där har du det själv. Vid Jesu hjärta kommer det inte an på om man har uppfyllt Guds vilja. Där kommer det bara an på om du har tro på Kristus. Och du märker du att friheten förknippas samman med tron. Tron lever på det som den hör. Den lever på löftet. Därför är friheten beroende av evangelium om löftet, det får klinga ut. Det är bara när man tar emot, det är bara i löftet som man har allt. Som jag slappnar av, som jag vågar leva, som jag blir befriad. Jag är ju fri, men inte i mig, men i Kristus. Och det där tål inte frestaren. Jag är inte fri i mig, för jag har makter och krafter inom mig som inte är goda. Men i Kristus är jag fri. För hans skull så är allt fritt. Men frestaren tål inte att jag är en fri människa. Om friheten förloras, så förloras också Kristus. Därför kan Paulus i kapitel 5 ta till storsläggan. Och det gör han genom att han säger i vers 12: jag skulle önska att de män som uppviglar er lät omskära sig ända till avstympning. Titta nu vad det står. Och var inte allt för generad. Alltså om ni talar om omskärelsen, så stoppa inte med det.
Om du börjar förankra din trosvisshet, din frimodighet vid någonting som du kan göra, stoppa inte med det, utan ta allt, gör allt. Det vill säga, sätt inte gränser. Om man så att säga är nöjd och tillfreds och har gott samvete för att man har slutat svära, så skulle man uppmanas att skära av tungan också för säkerhets skull. För man kan ju börja svära imorgon. Om man med stor glädje, eller rättare sagt, om man upptäcker att man litar på detta, sin stora glädje, för att man går i kyrkan, varför har man inte bosatt sig där då? Varför sätter man gränser? Jag kommer tillbaka till exemplet igen, för Paulus tar fram det om och om igen i kapitel 5. Ni är väl inte nöjda och glada för att ni har nått fram till en viss gräns? För antingen kräver Gud fullkomlighet, eller så litar du på Kristus. Det finns två alternativ bara. Nu tror du naturligtvis att, ja, jag ska inte säga mer, det kommer imorgon. Eller kanske kommer det till och med idag. Vi får se. Jag tror vi ska göra så att vi tar en kort paus nu. En tydlig och konsekvent fortsättning hos Paulus, nämligen friheten, är det egentligen slapphet? Eller är det, vad är det för någonting? Det tycks som om Paulus, när han talar om friheten, har två stycken frontlinjer som ni kan se i kapitel 5. Den första frontlinjen, det är mot lagiskheten. Det är vers 1 till och med 12. Och den andra frontlinjen, det är mot, ja, får vi säga libertinism, alltså den ohämmade friheten. Det är vers 13. Ni är ju kallade till frihet, mina bröder. Brukar dock icke friheten så att köttet får något tillfälle. Fast mer må ni tjäna varandra genom kärleken. Tydligen är att friheten kan urarta på olika sätt. Antingen då är att man säger ack, eller att man säger, ja, kom loss allt vad som finns inom mig. Det finns någonting här som Paulus nu tar in som gäller oss, och det är att köttet lyssnar gärna på det som jag sa före pausen. Det vill säga, vår gamla människa tänker så här: jaha, det var intressant. Det kan hända att jag nu får leva i detta för att tillfredsställa mig själv. Men Paulus visar genast hur friheten ska användas. Han säger, tjäna varandra genom kärleken. Det är frihetens fortsättning och syfte. Nu är ni fria hos Kristus. Därför tjäna varandra i kärlek. Och nu ska vi ta en liten bild som en del av er har sett på olika gånger. Vi kan ju försöka åskådliggöra den genom mina prinskorpsliknande fingrar. Det här är en stor teologisk sanning hos Martin Luther som jag nu visar upp för er. Pilen uppåt och pilen åt det hållet. Pilen uppåt, den kallar Luther för Coram Deo. Den kallar han för Coram Hominibus. Och det kan betyda i riktning eller inför Gud, inför människan. Och inför Gud så är det så här, att jag är för Kristi skull frikänd. Jag är fri från synd, död och elände. Vredesdomen drabbar mig inte. Allt är mitt och ingenting är utanför. Denna frihet jag fått i Kristus har jag fått inte för att jag ska bli självtillfredsställd. Observera nu. För nu går frihetsbegreppet helt emot samhällets frihetsbegrepp. Jag har inte fått denna frihet för att jag ska bli självtillfredsställd, utan för att tjäna andra. Därför har jag fått denna frihet. Och vi kan tänka oss många, många sätt att tolka den här Coram Deo och Coram Hominibus-tanken. Det ena är att om nu jag har blivit frigjord hos Kristus och har fått allt av honom där, så låt mig nu gå ut och tjäna min nästa utan baktanke.
Så att jag inte ständigt hittar en ny människa och tänker, här är ett offer som jag ska ta mig an. Antingen då för att bli bättre inför Gud, eller så att hon ska börja tycka om mig, för att jag ska bli mer berömd, mer tillfreds med mig själv. För att genom att ta emot den friheten Kristus ger mig, så vill han genom den ge det ut till min nästa, så att jag utan förbehåll ska älska. Och därför har han lagt i min väg massor med gärningar som bara ligger där och väntar. Hela mitt liv är fullt av gärningar. Hela min dag är full av sysselsättningar. Allt ifrån att vara ärkebiskop till att polera stenar, vad det är för någonting. Det kvittar vad det är. Kvittar vad det är. Därför att den frihet jag tagit emot av Kristus, det ska jag ge ut i tjänst inför min nästa och i denna skapelse som jag fått av Gud. Skapelsen av medmänniskan behöver alltså detta. Och därför har jag och du kallats till en frihet i Kristus. För att dels få ut arvet, få ut allt och verkligen ha fått det. Och samtidigt få älska utan förbehåll. Och då märker ni att nu blir det, får vi säga, ordentlig fart på syndabekännelsen. Nu blir det äntligen friskhet i syndabekännelsen. För vad är det jag ska bekänna? Det är naturligtvis det som händer på den här linjen, att jag ständigt liksom ramlar dit, ständigt inte gör det jag skulle göra. Jag upptäcker ju att mitt i min vardag så har Gud lagt ner allting det som jag behöver, och där finns mitt möte med honom och mina medmänniskor, och där ska jag tvätta mina fötter, får jag ta emot förlåtelsen, för jag smutsar ner mig ständigt och jämt. Det är ju så att vara människa. Får jag ta emot förlåtelsen, för jag smutsar ner mig ständigt och jämt. Det är ju så att vara människa. Jag upptäcker alltså att mitt syndamedvetande blir ganska klart när jag är kallad ut i tjänst. Men när man förväxlar de här två riktningarna, alltså när man gör så här istället, nu hoppas jag att ni förstår att tummen står för Gud, när man liksom förväxlar de här vinklarna, så börjar man köpa sig Guds kärlek genom goda gärningar. Och det vill jag försöka säga innan pausen. Då försöker man antingen säga så här, att Gud, nu har jag bett så länge, nu har jag fått den tungotalsgåvan och använt den så mycket, så att nu är det lite bättre. Så köper man Guds omsorg, Guds godhet och gott samvete. Eller så att säga, ser jag min nästa och ser samhället och säger, ack, jag är en sån eländig synd att jag kan inte göra något nytta i den här världen. Det är ju hemskt att säga så. När jag för Kristi skull är frikänd och kallad ut i tjänst. Jag är ju frikänd. Jag har fått allt och sådant. Och jag behöver inte, så att säga, ta ut denna frihet och visa den nu. Vi kommer till det strax. Jag har redan fått den. Friheten är en frihet och frimodighet till att älska och våga ta initiativ till det som är gott. Tänk om vi som har Luther som en liten anfader skulle lära oss detta, att våga göra det goda. Våga göra det. Inte för att bli bättre, för det är vi inte för det, utan för att vi kallar det till detta. Vi kallar det till goda gärningar som han lägger framför oss färdiga att gå in i. Varsågod. Det finns massor, upptäckt dem bara. Inte ska jag göra det för att skaffa mig meriter hos den andra eller hos Gud, utan jag är ju frikänd. Den kristna friheten tycks vara mycket starkt medveten om andra, medan vår lite ytliga frihet är medveten om jaget. Man ska förverkliga sig själv. Och tänk nu på hur det här är känsligt också i de kristna leden. Man ska liksom förverkliga sig själv andligt sett på något vis. Ungefär som om man kan leva inför Gud i någon konstig en kommunikationslinje. Som om man bara hade Gud. Det har vi i himmelen, då är vi allt och Gud allt i allo. Men nu har vi denna kontakten här i världen också. Vi kallar det att vara medveten om andra. Inte är jag kristen för att jag ska må bättre. Jag kallar till lärjunge för att Gud har en uppgift genom dig och genom mig. Vi är frigjorda och har fått mycket för att Kristus vill använda oss. Du är kallad till lärjungen för att användas. Därför är kristen människas frihet fokuserad på andra.
Och vi ska se några exempel nu. Hur Paulus är mycket konkret, och vi ska vara det också. Och nu ska vi bläddra i första Korintierbrevet ett ögonblick. Första Korintierbrevet. Första Korintierbrevet 8. Vi läser vers 8 och 9. Men maten skall inte avgöra vår ställning till Gud. Avhåller vi oss från att äta, så blir vi inte därigenom sämre. Äter vi, så blir vi inte därigenom bättre. Se likväl till att denna er frihet icke till äventyrs blir en stötesten för de svaga. Vers 13. Därför om maten kan bli min broder till fall, så vill jag sannoliken hellre för alltid avstå från att äta kött, på det att jag inte må bli min broder till fall. Här är det tydligen så här att det finns i Guds församling människor som är fria och kan i Pauli samtid äta kött av ett visst slag, till och med offerkött. Alltså sådant kött som var invigt, till exempel i Korint, till avgudarna och sen såldes på torget. Då sa kristna att sånt kan vi inte äta, för det är avskilt åt det onda. Då säger Paulus, det kan jag visst göra. För det är inte maten, det är inte det som avgör min ställning. Men nu kan det finnas kristna som är svaga på den här punkt och inte tål detta, utan faller ifrån när de ser det. Och det vill säga, de ser detta och tänker, ja, så kan han göra så, Paulus, ja, då ska jag minsann göra det andra jag tänkte göra igår. Nu ska jag göra det. Då säger Paulus, då ska jag avstå från köttet för alltid, om jag kanske eventuellt fäller min broder genom att visa friheten. Alltså, kristen människas frihet behöver tydligen aldrig demonstreras. Därför att om man demonstrerar kristen frihet, då visar det att man är osäker, och för det andra så vet man inte om svagheten kanske lurar hos min nästa. Nu märker ni att nu är det här svårt att dra gränserna, för att man kanske blir misstänksam här nu, så att man blir rädd. Börjar låsa in allting som kanske eventuellt kan skada min nästa när hon kommer på besök hemma. Kortspelet som ligger framme, ska jag våga ha det framme eller inte? Till exempel, det finns många, många exempel här som jag inte kan lösa så här snabbt. Men tanken är den att svaga och starka finns på denna punkt. Där man inte nått fram till en frihet i Kristus och därför tar skada av att se denna frihet som Paulus kan leva i, nämligen att äta offerkött. Kapitel 9, samma Korintierbrev, den 19 versen, 9:19. Ty fastän jag är fri och oberoende av alla, har jag dock gjort mig till allas tjänare för att jag ska vinna dess fler. 22. För det svaga har jag blivit svag för att kunna vinna det svaga. För alla har jag blivit allt för att jag i händelse ska frälsa några. Alltså, demonstration av friheten visar att den nästan inte finns. Men om det är så att jag lever i en kristen frihet, i tron på min Jesus, att allt är mig givet, så måste det märkas utåt på något sätt. Men Paulus uppmanar oss alltså att inte gå ut och börja skryta, om det nu skulle eventuellt vara så att någon tänkte det. Kapitel 10, vers 31. 10:31. Alltså, vare sig ni äter eller dricker eller vad helst ni gör, så gör alltid Guds ära. Bliv icke för någon till en stötesten, varken för judar eller för greker eller för Guds församling. Alltså stötelsen i denna meningen att de svaga faller ifrån. Det finns en stötesten som Paulus är mån om att lägga fram, och det är korsets stötesten. Och där är han så radikal så att han skyr inga medel. Men för de svaga skulle han försiktig och gå försiktigt fram. Då har vi kort tittat på lite grann att frihetens fortsättning, det är tjänst för nästan. Och det handlar inte om slapphet och inte självtillfredsställelse.
Jag tror vi ska göra så nu att vi ska avsluta här ikväll, och så fortsätter vi i kapitel 5 imorgon och sen på söndag. Vi tackar dig, himmelske far, för att du har kallat oss genom Kristus till en frihet där vi får vara dina barn för Jesus skull. Tack för att hela barnaskapet, hela tryggheten och allt vilar på att Kristus har gjort allt för oss. Förlåt oss vår otro att vi inte nöjer oss med detta. Hjälp oss att se vad vi har i dig. Vi ber om detta i Jesu namn. Och så ber vi dig, Herre, att du ska visa oss frimodighetens väg i vår vardag, så att vi inte är rädda för att göra det som du lägger fram för oss. Låt oss inte vara rädda att utföra de gärningar som ligger och väntar på oss. Vi ber om denna frimodighet.